Hej och välkomna till REC, programmet för dig som filmar själv eller som drömmer om att göra det. Jag heter Elsa och det här avsnittet handlar om ljud. Har du tänkt på hur det skulle vara att spela spel med ljudet helt neddraget? Och hur kul är det att se på en film som är helt tyst? 2 timmar bara. Men det är lite knepigt med ljud också. För dina öron, de fungerar inte på samma sätt som mikrofonen. Men med de här på, då hör du samma sak som micken hör. Vadå? Var det något fel på ljudet eller? Ja. Vi tar det en gång till. Men den här gången tänkte jag låta ett par riktiga ljudproffs berätta vad du har för nytta av grönsaker när du ska fixa riktigt sköna ljud på film. Det är du som bestämmer vad som ska låta. Det finns ingen som talar om för dig hur det ska låta. Det finns egentligen inga regler för hur man, du bestämmer hur det ska låta. Man kan skapa så otroligt mycket med ljud i film. Man kan bygga hela miljöer med bara ljud. Vi reagerar så otroligt starkt på ljud. Det är som att ljudet har en direkt koppling till minnet. Vi fattar direkt fast vi inte ser några bilder. Och det här ska man ju passa på att utnyttja när man gör film. För det är ljudet som gör att vi inte bara tittar på filmen, utan känner något i magen också. Jag tycker det är roligt att vara ljudtekniker därför att jag får komma ut och se så otroligt mycket roliga platser och jobba med nya människor och träffa folk hela tiden och samtidigt jobba med kul teknik. Det viktigaste ljudet är att få med sig det ljudet som är i bild. Leave me alone! What is it now, Gunnarbrick? They can let me go! I didn't do anything wrong! How dare you address the Queen of Narnia? I didn't know! You will know a better hereafter! Ja, ibland kan det vara så att man inte pratar heller och då behöver man ha den fysiska närvaron av en person. Alltså personens andning eller om man går och dens steg och sånt. What is your name? Son of Adam. Vill man ha bra ljud så får man börja på inspelningsplatsen. För mikrofoner är inte lika bra som våra öron på att sortera bland massa olika ljud. Vi människor kan ju stå mitt i en massa buller och ändå höra vad någon säger. Det kan inte mikrofoner. De tar in allt som låter. Och det är en bra grej att tänka på när man väljer var man ska filma någonstans. Här är det väldigt svårt att höra vad man säger. I en sån här miljö med hårda väggar så kan det bli rätt jobbigt att lyssna. Det är för det ekar så otroligt mycket här inne. Om man är inomhus så kan man få det tystare genom att naturligtvis stänga av saker. Det kan handla om att stänga av ett kylskåp eller flytta på en klocka som tickar. Eller... Men utomhus så får man försöka hitta... Kan vi vända oss åt ett annat håll? Kan vi flytta oss en liten bit ifrån det som låter? Ett sätt att få bättre ljud när man filmar är att gå nära med micken. Då försvinner en del av bullret runt omkring. Därför är det bra med en lös mikrofon. Då kan kameran stå en bit bort. Men den som tar ljudet är fri att röra sig närmare. I de flesta filmer så jobbar man massor med ljudet efter att allt är färdigfilmat. Både för att rätta till saker men också för att förstärka ljud. Och ibland för att det inte går att spela in ljudet. För att skapa T-rex-röst la man ihop ljud från...
Ulfs jobb börjar när filmen är inspelad och klippt. Han gör allt från att förstärka steg eller kläder som frasar till att få slagsmål att låta mäktigare. Vissa filmer är ju då nästan helt omgjorda ljudmässigt. Inte ett ljud finns kvar från originalet. Ljud och bild spelas in separat. Och i redigeringsprogrammet kan man klippa dem var för sig. Jag bestämmer för lyssnaren hur det ska låta just här. Man kan behålla bilden som man filmade men ta bort ljudet. Hur? Och så lägger man dit ett helt annat ljud. Man får tänka, vad låter det? Mer än, vad ser det ut och vad är det för någonting? Om man bara tar potatismjöls förpackningen, öppnar den lite grann så det kommer ut lite luft, så kan man göra snösteg. Och så springer den iväg i skogen. Det här kan man säkert hitta om man är och gräver i container. Det är en trefas kontaktgrej. Jag vet inte, jag är inte elektriker. Ett vapen låter egentligen ingenting. Men man vill höra lite grann att det låter. Så att man... ner i hölstret och så... Paprika är ganska bra för det är både hårt och mjukt. Vad man gör då för att... vrida nacken av någon eller vrida om kniven i magen, du vet. Eller inte vet. Så tar man bara tag i den och så vrider man den. Det här är yttersta delen på ett vanligt metspö. Och så är det bara att svinga i luften så får man de här swisharna. Så man gör en karate-grej. Så, och bara... så. Oj, nu är jag svettig. Smink! Yes! Idora, kom ner! Yeah! Du ger mig bra vibrationer, oh. Och varje gång du tar min hand i din... Åh! Öronproppar, tack! Ut! Och det är kärlek och det är vindar. Och det är ögon och de tindrar. Åh! Jag skulle hellre sitta med Ashley till en myrstack än att lyssna på dig. Främling, vad döljer du för mig? I dina mörka ögon en svariga... Vad gör du? Jag ska bara svara på ett sms. Men du ska ju filma mig, jag är inte färdig! Lägg ner det där, jag pallar inte. Men hallå, jag ska få guldbiljetter, jag ska vara med på finalen, mamma! Ja men då så, nu är det din tur. Det är bara att trycka på räck. Vad väntar du på? Och vill du veta mer om ljud och film så kan du gå in på webben. Vi ses snart igen. Hej då!